och välkomna till mig och dig Softis. Hej Softis. Det här är ett helt nytt race och vi har precis startat det för 20 sekunder sedan. Jajamän, så är det faktiskt. Ja. Det är GTA 5 idag, om ni inte kan läsa och läser titeln, det vill säga. Men vi ska köpa GTA 6. När det kommer. Åh, oh, herregud. Fick en sån kommentar faktiskt i förrgår. Jag får dem nästan varje dag. Ja. Köp GTA 6 eller ska ni köpa GTA 6? Det är något av det. Lite sådär. Jag tror många har sett fake trailer och så tror de att spelet är ute. Ah, så kan det vara. För det finns ju väldigt många riktigt bra trailers som ser legit ut. Är det så? Oh, ja. Jag har aldrig kollat på en sån trailer. Ja, det har jag. Det här det är... Som det är också som har gjort dem. Det är Sneaky som har gjort det här racet. Det var det, ja. In the Air heter det, va? Ja, över flygplatsen någonting. Jajamän. Så vi är väl på väg dit, antar jag. Ja. Vad långt det här racet måste vara. Väldigt långt. Du. Nej, jag inte. Jag ligger trea. Jag tror det är typ 7 kilometer och. Så det är inte det så är det, ja. Jäkla wow! Långt. Nu som. Fy fan vad nära det var att jag åkte ut där. Oh. Är så långt bak. Nej men. Det är det, ja. Åh, oh, jävlar vad. Hejo. Woo, det var det någon som snurrade. Åh, nej, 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 nej. Jag älskar när du skriker. Fuck, Ragge! Nu sabbar du för två av oss här. Vad händer, Jao? Jesus! Jag snurrade i loopen och sen knuffade jag ut en annan. Ragge puttade på en så att han flög in i mig. Jaha. Jag vet inte vad Ragge håller på med de här sista racen faktiskt. Han har gett upp. Puttats en del. Motherfucker. Motherfucker. Nu ligger jag femma istället helt plötsligt. But why? Gör du? Ja. Gör du? Jag ligger bakom dig i så fall. Ja, det är du. Där ligger du. Här är jag. Jag ser dig. Ja. Åh, oh, Bix. Alltså, och här blev det trångt. Åh, shit vad någon åkte ut där. Här? Ja, jag såg det var en bil som flög ner till vänster där. Jaha. Fast det kan ju inte stämma. Hur fan kunde han åka ut i röret? Nej, jag vet inte. Men vad är... Va, oj, nu. Oh, shit, shit, box! Shit, shit, box. Okej! Okay. Shit, shit, box. Shit, shit, box. Hopp! Oh. Där hade jag väl haft slip. Men det får jag bara när det är kurvdags! Skulle du vilja haft slipgator där? Ja, oh, ja. Nu är det kurva. Då är det dags, ja, för en slip. Jajamän. Åh, oh, jävlar vad han teleporterade! Helvete vad han laggar! Nu vet jag de som varit vansinnig. Alltså? Ja, det var någon som körde på mig så jag åkte in i tiger så han åkte ut. Åh, oh, nej. Åh, oh, jo. Där framme i målet. Ja. Jaha. Skulle det inte vara över flygplatsen? Ja, men jag tror att det är över flygplatsen. Nej, det är vi inte. Det är ju Macebanken. Fan också! Så gick Bix och vann där. Åh, oh, vad händer? Vad händer, Jao? Vad hände där? Vad hände där? Bix gick och vann där med under en sekund före mig. Ja, jag tog Ragge med 300 delar. Fan, vad gött. Vad skönt att jag slipper börja den här videon med typ 12:e plats. Ja, det var skönt. Ja. Vad blev det då? Grattis, Bix! Första sov i vinsten. Var det då? Ja, GG. Nice. GG. Ja, det var väldigt tajt i toppen där. Ta en liten paus här så kommer vi tillbaka till nästa race. Så där som, då är vi tillbaka med ett litet Rocket Car Race. Det var länge sedan. Det var väldigt länge sedan faktiskt. Det är Mr. Eli... Nej, så heter han inte. Nej, Mr. Gandalf som har gjort den. Ja. Ja. Kom igen då. Bam! Så som. Oj! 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 Oj, vad folk flyger utåt. Fan, varför använder jag inte boosten jag har dem? Ja. Det är lite oklart faktiskt. Ja, det är det. Ragge! Oj, nej, men dra åt helvete! Vad händer? Var det du som flög rakt åt fel håll? Jag tryckte på boosten i luften. Ja, jag såg att det var någon som flög helt fel. Var... Så bakåt. Vad sjukt, jag försökte kontrollera. Jag försökte kontrollera bilen i luften. Och det gick så där. Det gick inte. Nej. Annars brukar jag vara jävligt bra på att kontrollera den här sketna bilen.
Ja, men inte nu. Inte den här rocketbilen. Var ska jag? Där. Ta vänster, vet jag. Jag tar följer efter Tigre. Kolla, kolla, håll koll på minimappen. Det var lite svårt att se vart man ska. Oj. Ja. Och sen kommer vi ihåg att glida. Åh, jävlar, vilket hopp. Så som. Ja, smart där, Ragge. Smart där. Vadå? Nej, jag kommer inte komma fram. Nej, jag kommer inte fram. Kom ihåg att glida nu. Nej, det spelar ingen roll. Jag kommer inte fram ändå. Förbannat! Jag ledde ju! Ja. Man kan ju också använda boosterna då. Ja, men jag hade ju gjort av med den redan. Jaha. Wow! Figar! Nu sparade jag en boost. Han kom hitta. Nej, Figar landade framför mig så att jag körde rätt in igen. Så han flög, och då sprängdes han? Så han flög ut och så landade han väl på ryggen eller någonting, tror jag. Jaha. Nu är jag 8 från att jag ledde. Ja, bra. Nej, det var långt ifrån bra, skulle jag nog vilja påstå. Jag tycker det är bra att jag kom i kapp här. Jag var så här 1 meter ifrån kanten. Det var vidrigt, var det. I tell you. Var det viderkaka, eller? Ja, alltså in i bomben. Vad seg den här bilen känns när man har lekt med motorcykeln så mycket. Jävlar vad det går undan här! Gör det? Kom ihåg att glida nu. Ja, jag är nog inte där än. Nej, fan, jag hade ingen boost kvar. Jag försökte boosta utan boost. GG. Nej! Nej! Vad gör du? Missar du något? Hallå? Ja. Oh! Kan inte ni lämna en fet tumme upp här nu? För bara en liten trösttumme. För att banan är så riktigt jävla kissigt. Eller rättare sagt, för att man landar ibland så jävla kissigt. Vad hände? Jag snurrade när jag landade. Det gjorde jag med. Jag åkte baklänges in i röret. Ja, fast jag åkte inte in i röret. Jag åkte ut på sidan av röret. Sen när jag kom in i röret, ja, då råkade jag boosta. Så jag boostade runt ett par varv in i röret och sen kom jag iväg. Nu gör jag det igen. Nu åkte jag baklänges in i röret. Dra åt helvete. Kan du snälla sätta ut en checkpoint innan där eller någonting så att man åtminstone kan få starta där? Jag fick ju börja om hela uppförsbacken. Ja, men tror du att man skulle träffa den checkpointen där? Sätt ut två då. Nej då, Giva. Fuck, sätt ut fler. Så det blir brett. Ja. Ja. Fucking eller inte gör... Eller ändra vinkeln på landningen. Det kanske hade hjälpt. Det kanske är för platt. Det fucking lättade två gånger. Jag höll på att åka ut två gånger. En och... Jävla skit också, Softies. Jag blir så förbannad. Ja, men det gör du faktiskt. Det är helt rätt. Det blir du. Så jävla sämst! Att jag flög ut där. Ja, det var, du var säkert inte ensam om det. Jag ligger 12, så jag är ganska säker på att jag var ensam om det. Okej, okay, fast jag höll ju också på att göra det. Ja, fast du gjorde ju inte det. Nej. Nej, men det var precis att jag inte gjorde det. Fy fan. Det här var ett långt race, jag kom i halvvägs bara. Glida nu då, whippy dip. Det här var riktigt långt. Ja, kanske man har trafik. Chans att... Alltså, ni har kommit så långt. Ja, det är precis efter det där hoppet där så är det ner på vägen. Jaha. Men då är jag en halv minut efter Grebo som leder. Han ligger sjukt långt före. Oj, där skulle man inte åka. Det var synd att jag gjorde det. Ja. Förbenat! Snälla, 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 så. Är jag så långt efter här? Vilken plats ligger du på? Jag ligger 3, men jättelångt efter. Ragge! Grebo leder så sjukt. Trafiken som uppstår! Frågan är varför Ragge körde en frontalkrock med mig. Jaha, för man ska tillbaks. Ja. Jaha. Så det var nog därför. Gandalf vill ha lite feedback på de här banan sen. Det vill han ha, ja. Bara så du vet det. Ja, men då var det den landningen där då. Sämst. Ja, det var konstigt. Men jag såg ingen annan som gjorde det. Nej, men grejen var att hade jag ändå haft en chans att komma tillbaka där. Men det hade jag inte. Jag försökte rätta till...
Alltså, försökte verkligen att liksom bromsa och rätta till. Det gick inte. Jag lättade och flög rätt ut. Ja. Första hoppet där som jag inte kom över skulle gärna vara ett par meter kortare. För jag boostade och jag glidade, men jag kom ändå inte du över. Du vet, jag vågar fan inte ens använda booster på det här racet, för jag vet inte vart... Vart man ska. Vart det kommer skit. Det är, boosten håller inte i så länge, så att man kan använda den ganska ofta ändå. Det är inte så här lång boost. Så nej. Att man hinner komma helt åt helskotta. Så att det är nog bara att boosta på. Vi grev ju mål där. Ja. Han var jättelångt före. Ja. Bra att heta. Åh. Ska vi se vart jag ska någonstans. Bort till höger där. Nej. Åh, shit. Ja, varför har de satt ut de här wall rides, eller hoppen? Eller stora liksom ramparna? Nej, de för att ta kurvorna tror jag upp på dem. Ja. Eller något sånt. Jag tror det. Jag är inte helt säker, men det är en professionell gissning. Ah. En som du har utvecklat nu i flera sekunder. Ja, precis. Alltså, armor suit, vad gör du med mitt liv? Vad gör du med mitt liv, armor suit? Armor suit! Det är ett nytt namn. Heter det inte det då? Jo, men det är ett nytt namn. Jo, det har jag nog gjort faktiskt. Sorry. Har du då? Jo. Jaha, ja. Kan jag faktiskt boosta i luften? Hur gjorde du det? Gjorde du det? Jättebra. Ja, jättebra. Gzz, tack. Kommer du i mål eller? Ja, om ett par år. Det är tiden går ut nu. Nionde plats gick jag. Du kom du seriöst i mål precis innan. Fuck you. Du vart i NF. Fuck! Jävla piss! Piss! Fy fan vad... Vi tar en paus här. Fy fan. Ja. Så som, då är vi tillbaks. Hej. Nej, igen. Vad fan var det som gjorde det här racet nu då? Du missade det igen. Det var min sliten. Just det, puttkalas då? Jag tror det stod puttkalas kan ske. Ja, det hette puttkalas för Zoisarna. Just det. Står du upp till vänster. Just det. Man kikar på det. Just det. Det är bra att det står där, för jag kommer aldrig ihåg att kolla sånt där. Jag drar alltid upp telefonen istället. Ja, det där. Funkar ju inte. Nej, jag gör faktiskt inte. Nu sa inte vi någonting om puttkalas, så vi får väl se vad folket bestämmer sig för att göra. Vi kan ju hoppas att de bestämmer sig för att inte puttas. Ja. Oj! Åh, det var det saker! Sorry nu, Johan. Nu körde jag rätt in i röven. Oj! Ja, jag körde också rätt in i... Oj, rätt in i röven på någon. Ketchup på, känner jag. Men för helskotta kan jag... Ketchup på, känner jag. Amen! Herregud, vad långsamt det går. Jag råkar knuffa in en i en tunna och sen vart jag inknuffad i en tunna. I en tunna. Oj, Chris Whippet left. Nej! Nu när det går så bra! Jag fucking leder! Det är alltid när det går bra. Det är alltid när du leder. Det är alltid när jag leder, ja. Ja, det är det. Av någon anledning. Ja, men seriöst! Fucking hatar GTA, ja. Ja, du tycker inte om det riktigt. Varför är det? Varför blir det så här? Det är så jävla sjukt. Det är alltid när det går som bäst också. Ja, alltid. Det är ju inte när du ligger sist någon gång. Jag tror att köra klart när jag skiter bara för det. Ja, jag hoppade över en checkpoint. Ja, jag höll på att hoppa över en checkpoint precis. Ja, jag slipstreamade på den. Åh, fy fan. Flytta på dig, armors ut. Flytta på dig. Men fucking kontrollera bilen då! Varje vid bussarna där var det extremt trångt, kan jag ta dem här. Fan också. Först blev jag DNF och nu åker jag ur racet när jag ligger etta. Och jag grejen var att jag låg etta med ganska bra mycket också. Ja, du gjorde det. Ja, för alla fastnar vid de där jävla tunnorna. Eller hur? Åh, vad händer, mannen? Fan, tungan är kört klart det här skitet. Ja, det måste du göra. Ska vi jämföra tiderna i alla fall. Fast jag har ju en känsla av att du har bättre tider än mig. Det är lite trångt och lite snurr och så här, kan jag lova. Lite trångt med snurr heter det här racet. Trångt med snurr, precis. Nej, det var väldigt trångt med så här mycket folk på de där ställena. Men det var nog meningen, har jag en känsla. Förmodligen. Åh!
Har inte Miss Liten gjort ett annat race som var inne i stan en gång? Jag vet faktiskt inte. Så nu trodde någon att jag körde på den så sjukt. För att jag slipstreamade och sen flög jag på tvären in i en människa. Människa? Gick du i mål där? Jag gick i mål där, ja. Ja, jag ser inte ens målen. Jo, nu ser jag målen. Varför? Där gick jag i mål. Ja, jag vann så. I alla fall här så att... Ja, du vann. Ska se vad jag fick för tid. 2 och 51. Då ska jag se. Ettan här fick 2.47. Nej! No. Ja, man vet ju aldrig. Man hade kunnat krocka och jag hade kanske kunnat komma 12. Det vet ju inte vi. Nej, det har vi faktiskt ingen aning om. Men gott folk, glöm nu inte att skaffa GTA. Det är ett riktigt jävla bra spel. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera genom att klicka på våra små ikoner där uppe till vänster och höger. Och kika in morgondagens video så ses vi helt enkelt då. Jajamän! Ha det bra nu! Hej då!